Idag befinner vi oss ute på Östgötaslätten. Det är mitten på mars och här ligger snön fortfarande på fälten. Snart stundar vårbruket och det är dags att börja planera vilka insatser man ska göra inför växtodlingssäsongen 2018. 2017 speglades ju väldigt mycket av den besvärliga hösten, både skördemässigt men även höstbruket under sådden. Stora arealer blev inte sådda och mycket blev sått ganska sent. Flera av insatserna som gjordes under 2017 hade mer betydelse på grund av den besvärliga hösten än vad andra hade. En av dem var tillväxtreglering. Mycket av kornet led av vaxbrytning, det stod för länge på fälten, tappade skörd men framförallt tappade kvaliteten. Här gjorde tillväxtregleringen på många håll att man kunde behålla kvaliteten och undvika vaxbrytning. Beroende lite på när man tillväxtreglerar i grödans utvecklingsstadie så får man olika effekter. En tidig tillväxtreglering i bestockningen gynnar oftast bestockningen och rotutvecklingen. Tunna bestånd gynnas oftast mer av en tidig tillväxtreglering än vad ett tjockare bestånd gör. Medan de senare tillväxtregleringarna i stråskjutningen och kanske flaggbladstadiet, de kortar strået och stärker strået och motverkar liggsädd. Men strategin till tillväxtreglering bygger ju väldigt mycket på vad har man för bestånd nu när våren sätter igång. Är det tunt? Behöver jag hjälpa det på traven att bestocka sig mer? Men kanske ännu mer framförallt, har jag en sort som är känslig för liggsädd, stråsvag? Vad har jag för gödslingsstrategi och vad har jag för kvalitetskrav på min gröda? Vi kommer under våren följa de olika tillväxtstadierna och titta på vad en tillväxtreglering i de olika stadierna får för effekter. Är ni intresserad av tillväxtreglering och vad man kan göra med tillväxtreglering, besök gärna Syngentas hemsida eller kontakta någon av oss på Syngenta. Nu ser vi fram emot en riktigt bra växtodlingssäsong 2018. Vi hörs, hej!